Yep. Ja, Anton Svensson, Västervik nu för tiden. Tankar kring det här? Men det känns bra. Det ser ut som att vi kan få ett intressant lag i år, så att det ska bli kul. Kapten? Ja, till och med det. Man har blivit till åldern nu och är äldst i laget och har några matcher på CV:t här i Allsvenskan. Så att, men det känns bra. Kul att få det förtroendet av Öhman och Falken där, så det ska bli kul. Ja, vi tänkte bara ta några ord med dig, för vi grillade Öhman här lite förut. Men vad har du för tankar? Vad tror du, hur kommer ni knyta ihop den här säsongen? Jag tror att det kan bli en ganska bra säsong. Jag tycker att vi som lag, spelarna ihop, redan kommit ihop. Även fast det är så tidigt på försäsongen och så här, tycker vi ändå att vi har kommit ihop som ett lag. Och när vi gör saker så är alla med. Vi försöker liksom få med alla. Och det kommer ju vara en nyckel för oss, att vi är ett lag. Att inte vi är individer som tror att vi kan göra saker själva. Utan vi måste spela som ett lag för att kunna ta poäng den här säsongen. Och än så länge ser det bra ut. Det är ju en nyckel i Västervik att ni kommer ihop som ett lag. Det är ju år efter år. Ja, men så är det ju. Och speciellt i år när vi har, kan man ha, 3 forwards kvar från förra säsongen. Ja, så att vi har ju en hel del nya spelare. Så att det gäller ju att få ihop det. Och det är ju det som är våra nyckel den här säsongen. Då. Lite Smålandsderby nu då. Vad tankar kring det? Nej, men det ska bli... Det ska bli jättekul. Jag upplevde några med när jag spelade Tingsryd mot Kristianstad. Det här kanske är Kalmar och Nybro, det är lite ännu närmare. Så att det är sköna resor också, så att man klagar inte alls. Nej, men vi är nöjda så här. Sen önskar vi både dig och Västervik stort lycka till. Så vi lär väl ses där, både där nere och uppe i Skanerink. Det gör vi. Tusen tack. Tack själv.